Okay, nästa. En av dem är konjugat och en av dem är en kvadrat, som ni ser här, för B. Så vi ska titta för A först. Innan jag kan göra det, så jag byter plats för den här först. Så blir, ser det så här, 4x addera med 0,1, multiplicera med 4x, subtrahera med 0,1. Då blir det konjugat. Så har vi 4x upphöjt till 2. Subtraherar med 0,1 upphöjt till 2. Då har jag 16x upphöjt till 2. Subtraherar med 0,01. För B nu då, så kommer vi att den här är exakt samma som den här. Så B skulle se ut så här. 10x addera med 9y i kvadrat. Och då är det kvadreringsregler, eller regeln, som gäller. Så har vi 10x upphöjt till 2, addera med 2, multiplicera med 10x, multiplicera med 9y, addera med 9y, sätter vi i parentes upphöjt till 2. Så har vi 100x upphöjt till 2, addera med 180, XY addera med 81 i upphöjt till 2.